Tidvatten är ett fenomen de flesta hört talas om, det vill säga att vattenståndet till havs varierar regelbundet under ett dygn. Men vad är det som orsakar de här tidvattenkrafterna? Huvudorsaken är månens dragningskraft på jorden som förskjuter vattnet så att det blir högre längs med linjen mellan jorden och månen. Och eftersom vattnet blir högre här så blir det också lägre vinkelrätt mot denna linje. Det skapas då en slags vattenbubbla som kommer följa månens rörelse. Och då det tar cirka 24 timmar och 50 minuter för jorden att snurra ett varv i förhållande till månen, så kommer en given plats, till exempel den placerad av en pil här, att uppleva två faser av högvatten och två faser av lågvatten under ett dygn. Ett så kallat halvdagligt tidvatten. Men det finns såklart andra faktorer än månen som kan påverka tidvatten. Till exempel solen och dess dragningskraft. Men då solen är så långt ifrån jorden så agerar främst solen att förstärka den effekt som månen redan har. Så vid springflod förstärks den effekten. Och vid nipflod så försvagas den. Men det finns också speciella fall då solen i sig kan vara den dominerande kraften. Och vi får då en heldaglig tidvatteneffekt. Det innebär att vi får en topp och en dal per dygn. Men i stort sett globalt och även i Sverige är det halvdagliga tidvattnet det vanligaste förekommande. Okej, nog om orsakerna. Hur ser tidvattnet ut i verkligheten? Så längs kustbanden till de stora oceanerna kan tidvattnet variera med 2-6 meter. Och om det här vattnet sedan trängs in i olika passager och flodmynningar så kan det stiga desto mer. Här ser vi ett exempel från Engelska kanalen där tidvattnet kan nå upp över 10 meter. Hemma i Sverige är dock tidvattnet jämförelsevis blygsamt. När vattnet färdas in från Nordsjön längs den danska kusten så avtar tidvatteneffekten. När det sedan väl når Skagerrak och västkusten så är tidvattnet ungefär 20 cm. Tidvattnet fortsätter sig avta med vattnet passerar ner längs svenska vattnet och in genom Öresund. Och när det väl når Östersjön sen så är tidvattnet bara någon enstaka centimeter och saknar egentligen praktisk betydelse. Det här är i likhet med andra innanhav runt om på jorden, till exempel Medelhavet och Svarta havet, där inflödet är starkt kontrollerat av smala sund.